Jag ska avgöra om grafen till funktionen stiger eller faller när x-värdena ökar. Och Det här då, f av x är, lika med minus 4 plus x. Det här är en rät linje. Och Räta linjer de kan man allmänt skriva så här. Kx plus m. Där det här kallas för k-värdet. Och beskriver lutningen. Så det jag måste göra då det är att titta den del av den här ekvationen som innehåller den här x. Den här okända variabeln x. Och den ser jag att jag har här. Och det spelar ingen roll om man skriver så här f av x är lika med minus 4 plus x eller om man skulle ha skrivit f av x är lika med x minus 4. Det är fortfarande en rät linje och det enda jag behöver undersöka det är den här siffran som finns här. Och Om det nu inte står en siffra så betyder det att det är en positiv etta. Och om k värdet är större än noll så är funktionen växande, alltså den ökar i värdet när x värdet ökar. Och om den här siffran hade varit negativ så hade funktionen minskat sitt värde när x-värdet ökar. Så svar i det här fallet då. Grafen till funktionen stiger när x-värdet ökar.